här på skolan så får vi lära oss liksom designprocesser och hur, alltså en tydlig designmetodik, hur man går tillväga. Att man börjar ofta med omvärldsanalys och sen idégenerering, skissprocess. Alltså det, man följer liksom en process så, vilket jag tycker har varit väldigt kul och utvecklande. Och där man ofta inte har en, man utgår inte från en form utan man utgår från liksom ett syfte eller ett problem eller någonting. Och sen så jobbar man fram en form. Men i det här projektet så har jag gjort tvärtom. Och jag tror också att jag kände att så här, det här är sista projektet. Och det här är också liksom det projektet jag får bestämma helt själv. Och först var väl det lite, det var svårt och det var också lite så här ångest. Vad ska jag göra? Men sen så plötsligt så, eller jag såg en bild på min telefon av en möbel som jag ritade förra året. Men som jag inte har tillverkat. Det var bara en snabb workshop vi hade. Så såg jag den. Och då plötsligt så såg jag en, liksom en bild i huvudet av ett objekt, som en installation, som stod i ett rum. Och jag kunde känna hur det kändes i rummet när den stod där. Och hur den var föränderlig och vad som hände med rummet när den flyttades runt. Och det var så här väldigt tydligt för mig. Och då kände jag bara, okej, det här känns ju lite flummigt, men det är det här jag måste göra. Ja, men vad handlar det här projektet om? Och då slog det mig att det, eftersom det var som att det kom till, eller liksom, den kom till mig, så var det en väldigt liksom intuitiv formgivning. Så att mitt examensarbete handlar om intuition. Hur jag som formgivare kan använda mig av det intuitiva och där jag kommer utvärdera hur ett sånt här projekt kan se ut där man börjar med formen. Kan jag som formgivare jobba på det sättet? Blir det ett bra resultat? Liksom? Jag tror inte heller att det är bara så att det bara kommer till en, utan jag undersöker också eller reflekterar kring vad liksom kunskap och erfarenhet som jag fått här på skolan, hur det påverkar liksom mina egna värderingar och hur jag har vuxit upp och ens intryck. Liksom, hur allt det påverkar ens intuitiva formgivning. Då. Och det tror jag att i den här processen, att eftersom jag har känt mig så liksom trygg i den formen och att det, bara, men det är det jag ska köra på, så har processen varit väldigt lätt och lustfylld och där jag inte har känt någon liksom ängslighet eller prestationsångest. Jag gör 8 stycken liksom separata objekt. Man skulle kunna säga sittmöbler. Men jag har lite valt att kalla hela min grej för ett objekt, för att det har varit viktigt för mig också att jag vill göra liksom bruksföremål, men det här är också, eftersom jag, bilden jag såg i mitt huvud var också att det var som en installation eller lite som en skulptur, och att när man kommer in i ett rum så ska det kännas men det ska kännas på något sätt och den ska vara liksom tydlig. Det är 8 separata liksom, sittmöbler kan vi säga då, som man kan ställa på rad. Och så har de en väldigt så här, organisk vågform när de står ihop. Och den är ungefär 2,5 meter lång. Men sen så går de då att sära på och man ska kunna sitta på dem och använda dem som pallar eller stolar eller luta sig. Och då har de ett helt annat uttryck och de gör en helt annan liksom, de förändrar rummet, hoppas jag då. Jag har ju bara sett det liksom i mitt huvud och i 3D-program. Benställningarna är i björk. Och sitsen, egentligen, om det är som färdig produkt så är tanken att den ska formpressas. Men den tid, eftersom det är så pass lite tid i ett examensarbete så hinner jag inte det. Det skulle kräva alldeles för mycket tid. Så att då kommer jag använda något som heter böjbar plywood. Som är ändå relativt likt. Men
eftersom det är en prototyp så tyckte jag att det var, jag kommer så nära som möjligt det slutresultat som jag vill. Men tanken är att det ska formpressas egentligen.